Game day. Tja. Dags att krossa Halmstad. Det är fan en skitdag egentligen. Jag hatar allt och alla. Men det är alltså perfekt för att gå på match. Nu fan vinner vi Allsvenskan. Nu kör vi! Vi älskar laget! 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 Vi vann med 2-1. Det var så jävla skönt. Så bara skrika. Ni hör ju på min röst att den är inte riktigt okej. Men det är så det ska vara efter en match. Känns extra skönt också eftersom att senast vi vann en premiärmatch var 2009. Samma år som vi tog SM-guld. Så, you know, ni vet ju vad som händer. Ni vet ju vad som väntar. Guld. Ja, just nu så ska jag titta på Malmös premiärmatch också. Den började 17.30, klockan är 18 nu. Jag har kollat lite grann nu innan jag började filma mig själv. Och de gjorde 3-0 i 20:e minuten. Det är alltså fan, det kommer bli fler mål. Jag gissar nog att det blir 5-0. Alltså jag hade tippat på 3-0 till Malmö innan matchen började då. Men nu står det redan 3-0. Om det håller sig så är det ju bra. Men jag tror att det blir nog 5-0. Det känns så. Möjligen typ 5-1, 6-1. Någonting sådär. De spelar mot Sundsvall. Antagligen det laget som kommer komma sist i Allsvenskan. Antingen Sundsvall eller Falkenberg kommer komma sist, gissar jag på. Sundsvall är ju nykomlingar. De var ju inte med i Allsvenskan förra året. De gick upp nu, precis som Hammarby. Men för Hammarby gick det lite bättre. De slog Häcken med 2-0. Fan jävla skit. Nåväl. Mot SM-guldet, ja. Jag tänkte stänga av vloggen här i slutaren. Men Sundsvall fick precis straff nu. Och Malmö fick rött kort i typ 29:e minuten. Så vi ska se här. Och jag vet, det där var ju inte straff alls. Nu när jag tittar på det här. Men domaren dömde straff i alla fall. Det var en som fick rött kort. Rött kort ska det fan inte vara. Straff kanske, han drar i tröjan lite där. Men rött kort ska det fan inte vara. Men jag är glad över att det blev rött kort. Vi ska kolla på straffen nu om det blir mål. Om de kan få in en etta. Det blir rött kort. Ja, det blir det. Och det är straff på det här. Hårt, hårt. Det är sjukt att det blir rött kort. Nu ska vi se. Jag hoppas nästan att de sätter den. Och det är en diskussion. Kom igen nu. Helt säkert kommer studion plocka upp det här. Sätt den. Lerius har dömt straff. Lerius, den jäveln. Det var han som förstörde för AIK i Hammarby, AIK-Hammarby-matchen. Besvikna steg av. När han inte drömde straff, alltså Lerius. Ska
skräll efter skräll. Kom igen nu Sundsvall, sätt den för fan. Känn ingen press. Johan Eklund tar hand om. Ja! Alltså, verkligen inte rött kort. Jag vet inte om jag filmade situationen där riktigt, men rött kort ska... Det ska fan inte vara rött kort. Möjligen straff, ja. Men... Lergius. Det var samma domare som dömde straff för Hammarby i AIK-Hammarby-matchen i mars. Och det skulle vara straff också, det säger jag ingenting om. Men AIK skulle haft... två handsstraffar. Alltså Hammarby fick straff eftersom att det var en AIK-spelare som tog med handen i straffområdet. Men två Hammarby-spelare tog med handen i straffområdet också, i AIKs straffområde. Vilket betyder att vi skulle haft två straffar. Åtminstone en i alla fall. Det var bara, jag har sett en situation åtminstone. Sen har jag hört att det finns en till. Men Lerius, han förstör allt. Fattar inte att han får döma fortfarande. Ja, skitsamma. Hej då.